Varför är vi här kanske? Varför är vi här? Jag har ju hållit på hela mitt liv och försökt förstå det här med meningen med livet och var min egna plats i det hela är. Och jag har ju tillbringat 32 år nu som explorer och leta och varit i Sibirien. Och sen har jag växt upp i ett område väster och norra Dalarna som är ganska likt det här. Och jag ville ju att tjejerna skulle få lära känna vem är pappa. Och var kommer han från? Hur ser det ut? Och samtidigt har jag ju varit på så många kalla platser i världen och trivs fint där. Och kanske är det Grönland vi hör hemma. Det blev liksom naturligt får man säga. Och för det andra så min fru Pam, hon vill hitta en ny plats i livet så att säga. Hon kände också kanske Grönland, det är platsen. Och så vi bestämde oss för att åka hit och det visade sig också att Explorers Club i New York tyckte det var en kanonidé. I synnerhet den Pam har, där hon då ska undersöka hur ser grönländarna på det här med klimatförändringarna och sker de. Så vi fick den här flaggan då som är väldigt hög status. Men vi är här, jag vill visa tjejerna. Jag tror kanske jag är hemma här, vi får se. Och Pam vill hitta sin plats i livet. Så Grönland var perfekt. Och därför är vi här. Det är en naturlig utveckling från mannen med kamelen och mannen med barnvagnen. Och nu mannen med familjen. Är det här vi hör hemma?